Hejsan, hejsan. Vi är just nu i Nice och har en vilodag. Väldigt fint väder. Vi slappar bara, gör inget speciellt för att vila musklerna. Sitter och äter lite frukt som jag ska visa er nu här. En god champignon. En fin banan. Och sist men inte minst, en mandarin. Mycket gott. Bra energi för musklerna. Och här framför er så ser ni då stranden. Mycket folk som ligger där, även fast det inte är sådär jättevarmt. Men ja, de passar väl på. Kanske turister, precis som vi. Sen där uppe ligger själva staden, stadskärnan. Vi går just nu på ett, ja, ett litet gångstråk för söndagsfanörer. Fast det är fredag idag. Men ja, det är okej. Här ser vi lite flaggor som flaggar i vinden. En fransk flagga, en brittisk flagga, lite annat. Vi ska bara fortsätta ta det lugnt nu idag. Sen imorgon så bär av mot Monaco och Italien. Vi har just nu cyklat över 250 mil och om några dagar så har vi cyklat halva resan till Istanbul. Men ha det bra! Tack för att ni kollar in min sida och skriv gärna några rader i gästboken. Det är väldigt peppande och motiverande för mig. Ja, ha det bra! Hej!